Ja, då ska vi prata om utbildning. Och pratar vi SBC så blir det mycket forskning naturligtvis. Menar, vi ser runt omkring här i utställningshallen att det är forskning som produceras. Men det är faktiskt så att vi bedriver en hel del utbildning inom den här forskarmiljön. Och det är både på grundläggande nivå, det är på avancerad nivå och forskarutbildningsnivå. Och studenter är en väldigt viktig del för vår forskning. Det är ju inte bara, det är framförallt outputen, så det är studenterna som går ut i industrin och gör nytta. Men de är också viktiga för oss under deras studietid, speciellt på avancerad nivå, då de deltar i våra projekt. Och också bidrar till miljön på det sättet. Jag tänkte prata om en utbildning som vi kallar Master by Research. Och hur vi jobbar med att få den relevant också från ett innovationsperspektiv. Så det intressanta med universitetsutbildning är att man kan bedriva det på hur många sätt som helst. Där är några exempel på hur vi driver utbildning idag i alla möjliga sammanhang. Det traditionella campus där studenterna befinner sig på campus då naturligtvis. Vi har en mängd distansprogram. Vi har andra program som vi kör tillsammans med andra partner, alltså andra universitet. Och där studenterna både kan finnas på vara campus eller på ett campus eller på distans. Så att, men oavsett vilket sätt man bedriver undervisning på så gör man det på grund av ett syfte. Det är ändamålsenligt syfte så att säga. Det är inte av slump man väljer ett sätt naturligtvis. För att ge några exempel på där vi bedriver undervisning i samverkan med andra universitet är till exempel elkraftsutbildningen som aldrig skulle komma till stånd om bara ett universitet hade startat upp. Det fanns inte den möjligheten. Det krävs en hel del investering och åtagande för att starta upp en treårig utbildning. Så det bedrivs av Umeå, Luleå och Mittuniversitetet. Ett annat sätt, annat program är musik- och ljuddesign som bedrivs av tre kompletterande partners. Alltså, vi står för teknikdelen och sen finns det andra som står för artistiska. Ett tredje exempel är där vi bedriver en masterutbildning tillsammans med Högskolan Södra Tröndelag. Där det finns ett stark efterfrågan av utbildade ingenjörer inom instrumentering och mätteknik. Så att det är ett industribehov så att säga. Och för att få till det här så behöver man ju samarbeta på olika sätt. Och det finns säkert otroligt många olika sätt man kan bedriva undervisning på. Det är en frihet som vi har, alltså en potential med universitetsutbildning. Det finns mycket att utveckla där. Så poängen är ju att det finns många sätt att bedriva utbildning på. Om jag bara ska ge en bakgrund till utbildningsprogram så ser det ut så här i Sverige och övriga Europa att man har en treårig grundläggande examen, en kandidatexamen eller kan man treårig ingenjörsexamen som man då bygger på två år för att få en master. Och den här delen är ju ganska intressant för oss när det gäller forskningsnära utbildning. På avancerad nivå så kan ju studenterna delta i ganska stor utsträckning i forskargruppernas arbete. Så det är den här delen jag tänkte prata om. Så traditionellt, en master eller vilken programutbildning som helst
så har man, den är komponerad av ett antal kurser som studenterna går igenom. Så en master är typiskt två år av kurser, det är ju ett examensarbete inbakat också. Men det är ganska rigid på det sättet. Sen finns det en annan typ av master, den är inte ny på något sätt, men den förekommer väldigt sällan i Sverige. Master by research. Alltså, inte master by courses, utan master by research. Det finns, framförallt i England och så vidare, så finns det en del universitet som bedriver sina masterar på det sättet. Och, ja, det är som det låter, att man genom att delta i forskningsprojekt får sin master. Det kan finnas en del teorikurser, kanske en tredjedel är teorikurser och sen resten är projektbaserat. Och tanken är ju det att studenten i slutändan ska komma med en bra exjobbsrapport. Så att allt studenten gör under sina tvååriga studier leder fram till ett enda mål. Det här examensarbetet. Så man kan säga att det här är mer ackumulativ utbildning, så att i slutändan då så ska man komma fram med en bra exjobbsrapport. Så att det här är inget nytt, det bedriver vi sedan några år tillbaka i forskningsgruppen, i STC-miljön, inom ämnena datateknik och elektronik. Så jag har bara försökt lista här vad som karaktäriserar Master by Research från våra perspektiv då. Att den är projektbaserad. Den är lite mer specialiserad än en traditionell masterutbildning. Handledningen är mer på individbasis. Att studenten ingår i en grupp, forskare, doktorander och så vidare, som står för handledningen. Och studentens avhandlingsområde eller forskningsuppgift då ges till studenten dag ett. Så då vet studenten vad den ska jobba med. Och sen får bygga på med teori och med olika typer av experimentella saker så att det ackumuleras upp till en bra avhandling. Där ställer ju vissa krav då på studenterna och antal studenter man kan absorbera i en forskargrupp. Så att det är relativt få studenter som antas till en sån här utbildning. Och kraven på studenterna är, de ska ha lite speciella egenskaper då. De måste ha en hög grad av självmotivation och från sin tidigare utbildning visa på bra resultat. Och för att få tag i rätt student som kan hantera den här arbetssituationen så tittar vi just på vad de har gjort tidigare och så har vi en intervju. Så att sättet att rekrytera liknar mycket på en anställning kan man ju säga. Så att man har inte traditionella antagningsförfaranden utan det sker mer som en anställningsintervju. Så att jag hoppas att den här listan ger någon bild av vad som karaktäriserar en master by research. Så här fungerar det då i forskningsmiljön som vi jobbar nu. Att studenten, den svarta pricken, omges av olika typer av en miljö som sätter de här sakerna i fokus. Alltså den vetenskapliga delen. Att den lär sig, vetenskapliga metoder och ett individuellt förhållningssätt kring problemformulering och kan hantera experimentuppställning etc. Klassiska forsknings saker då. Så att från en students perspektiv så är det ju naturligtvis utmaningen studenten söker.
och studenten får bra support när den ingår i en naturlig arbetsgrupp. Och förväntningen är då en högkvalitativ avhandling. För oss som forskningsgrupp då, så är det ju intressant att vi kan få ett typ av tillskott, resurser, i form av en som jobbar i projektet. För det måste balanseras ut på det sättet. När vi ger då support så vill ju naturligtvis gruppen ha någonting tillbaka. Och då kan vi kanske tillämpa den forskning, de resultat vi har fått, som vi normalt kanske inte kan hantera i våra vetenskapliga fora där vi egentligen är nöjda med publicering. Som kan vara bra att visa på för andra, att det kan ge ett ökat intresse för vad vi håller på med, verifiera koncept och så vidare. Det kan också att doktoranden, eller ursäkta mig, studenten, titta på nya problem, alltså ligger på gränsen vad vi redan håller på med idag. Att man kan ge uppgifter som gör att studenten kan blicka längre fram. Och det kan ju vara en grund för en ny forskningsansökan eller liknande. Det vi jobbar på att utveckla nu, det är att göra en master by research i samverkan med externa parter. Det är någonting nytt. Och där jag tror det kan finnas en stor potential för alla inblandade. Man kan tänka sig konstellationer så att vi på universitetet har en student gemensamt med företaget. Att det finns en koppling där. Eller att studenten har en koppling mot ett forskningsinstitut. Och ska se om det kommer på nästa bild. Jo, det man gör då, det man sätter studenten i helt ny miljö. Det finns vissa saker i en forskningsmiljö man inte kan erbjuda en student. Om man då tänker sig att en student är involverad i ett företags forskning och utveckling, så har vi samma upplägg, va? Studenten är ju kopplad naturligtvis till universitetet och hela drivs från universitetet, men studenten i olika utsträckning kan ju vara på plats hela tiden, halva tiden eller en jätteliten del. Det beror ju på hur parterna vill lägga upp det. Då kommer ju andra saker, en annan miljö som sätter andra krav på studentens arbete. Så att genom bara flytta studenten till en annan miljö så kan man få ut en annan typ av utbildning, kan man säga. Men kärna blir ju alltid samma, det blir ämnespecifik, om det är elektronik eller datateknik eller vad det nu är. Så är liksom, studenten utbildas i det ämnet, men miljön sätter ju begränsningar och krav på det arbete som ska göras. Och det skulle ju medge att studentens perspektiv förändras på utvecklingsarbetet. Få bättre insikter i innovationsprocessen och i utvecklingsprocessen för en produkt. Och naturligtvis attraktivt för den framtida karriärindustrin. Det kan vara exakt i det företaget eller i ett annat företag. Så jag tänkte avsluta med den här bilden och lämna lite rum för frågor, synpunkter och diskussion. Men de möjligheter som den här Master by Research i samverkan med andra skulle kunna medge, det är dels att man gemensamt formulerat ett forskningsprojekt. Det är ett tvåårigt projekt för studenten. Man ser en ny form av samverkan mellan universitet och industrin. Som
som då är ett medel för att kanske eventuellt i framtiden kunna formulera ett forskningsprojekt. Det kan spinna vidare på det resultat som kommer ut ur sånt här arbete. Det gör ju också att vi får en kunskapsöverföring mellan de olika parterna. För företaget så kan det ju vara ett sätt att rekrytera, vidareutbilda existerande personal eller rekrytera ny personal för forskning och utveckling. Och studentens arbete kan ju också vara en del i innovationsarbetet på företaget, med fokus då naturligtvis på teknisk verifiering och teknisk utveckling. Jag tänkte bara, jag tror det här kan vara jättespännande också för små och medelstora företag, framförallt kanske små företag som ser det som en stor risk att liksom anställa en person, utan man kan börja med den här, som säger, lära känna institutionen, lära känna gruppen, lära känna personen och så börja jobba med den på det sättet, på så sätt se liksom, vad får ut av det här, vad är det för värde bidra med, och också spännande för forskningsgruppen och personerna att få det, så att säga, reell dialog också på det sättet väldigt tidigt med forskningsproblem också. Så jag tror det kan vara jättespännande just de som har, så att säga, tidiga skeden i små företag. Mm. Och hur den här balansen ska se ut, det är ju från företag till företag. Alltså hur man, var någonstans studenten befinner sig mest, va? Kanske kan variera under tiden, det är ändå 2 år. Men också beroende på företagets resurser och så vidare.